vi snackar lite om Benjamin Ingrosso nu. Mm. Han kommer ju komma hit imorgon. Mm. Nu har ni chansen att säga precis vad ni vill till han. Något snällt, kanske. Där kommer han. Jag är inte borta här imorgon. Jag vet att du kommer bli nervös. Men det har varit här. Vi har suttit senast. Ta hand om dig. Gör det här rätt nu. Det här ligger allt i dina händer. Alla som ser det här kommer avgöra om du kommer gå vidare till Eurovision. Herregud. Jag vet inte hur jag ska tolka de här två. Men jag hoppas att det känns tack. Nej, bara kärlek, Benjamin. Bara kärlek. Kärlek, gubben! Ja. Oh. Tönt! Va? Tönt! Nej, jag skojar. Berätta då, vad har ni för relation egentligen? Nej, alltså vi är Felix och jag skulle. Coola ni som har luva inomhus, tycker jag. Ja, jag vet. Nej, jag skojar. Jag älskar de här grabbarna. De är jättesköna. Jag har jobbat med dem mycket. För vi är på samma skivbolag. Så jag har skrivit några låtar till dem. Men inga låtar som har kommit ut än. Mm. Men de är jätteduktiga. Och det är kul att se att grabbarna har börjat skriva mycket själva nu också på senare tid. Och gör asbra låtar. Så nej, de är assköna. Mm. Det vore kul om det gick jättebra för dem faktiskt. För det är klart. Vi förtjänar dem. Det är klart. Men du, de skickar en hälsning till dig. Mm. Nu tänker jag att du ska få skicka en tillbaka. Och eftersom du sa till mig att inte säga något snällt, så du får säga vad du vill. Okej. Okay. Fast det ska passa i tv, herregud. Ja, nej, alltså, så grova grejer skulle jag aldrig säga. Nej, men grabbar, var inte övertaggade på lördag. Alltså, njut och går det bättre för mig så är det lugnt. Vi kan vara vänner ändå. Oavsett om jag flyger iväg och blir världsstjärna, så jag kommer ändå hänga med er. Det är lugnt. Jag finns där för er. Gud vad härligt. Jag gav dem ett hjärta också innan de gick, och du ska också få ett fina avslutande ord. De ska få en like från mig. Ja, men, jag tänkte ge ett hjärta till dig. Jaha, ja, tack. De grabbarna kan få ett hjärta. De är bäst. Ja, vi bara driver.